historia började i Paris 1895 när bröderna Lumière visade världens första rörliga bilder. Och de första kinematografföreställningarna i Sverige ägde rum på industriutställningen i Malmö 1896. Kring sekelskiftet fanns flera kringresande filmvisare som förevisade film på bland annat Folkets hus, teatrar och Gotemplargårdar. En av dessa var Nils Svensson som vintern 1898 ställde upp sin kinematograf i Landskrona. 1905 bildades Sveriges biografteatrar i Kristianstad och filmen blev bofast när dessa bygger upp ett antal biografer runt om i landet. Carl Philip Nilsson anmälde i Landskrona den 2 juli 1906 till handelsregistret att han, citat, ämnade förevisa kinematografiska bilder samt idka handel med därtill hörande artiklar. Detta blev Stora Biografteatern. Kvarteret Gröna Lund vid Stora Norrgatan, Järnvägsgatan, var ett kvarter för nöje och rekreation. Och här fanns bland annat Skandia-biografen, öppnad 1906. Det var här den låg, där det så kallade Domushuset nu finns. På den tiden visades bland annat svenskproducerade stumfilmer, som till exempel Värmlänningarne och Regina von Emmerich. Idag är det inte många som minns att Skandia funnits eftersom den lade ner redan i slutet på 1920-talet. Men vi fick det bekräftat när vi på en vind fann det gamla skyltskåpet som nu ska bevaras till eftervärlden. Cityteatern startade 1908 i huset på Östergatan som från början var ett stall i Korsvirke. Huset fick ny fasad 1913. Biografen hade plats för 80 personer, men det sägs att Anton Christensson, som skötte maskinerna, kunde ta in uppemot 200 personer genom att lägga ut plankor mellan bänkarna och på så sätt få betydligt fler sittplatser. Några bekväma ordinarie sittplatser var det inte heller tal om. Träbänkar var det som gällde. Trots det var biograferna på den tiden välbesökta. Det åts godis, prasslades och röken låg tung i lokalen. På den tiden var det nämligen tillåtet att röka i bilokalen och varje bänk var försedd med askfat. City var den biografen som ofta visade western och skräckfilmer. På 40-talet var Ingrid Bergman stor stjärna i Hollywood och vi fick bland annat se henne i klassiker som Casablanca. Play as time goes by. Oh, I can't remember it myself. I'm a little rusty on it. I'll hum it for you. You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. I augusti 1960 stängde Citybiografen. Filmaffischerna i porten byttes ut mot elreklam och den gamla bion förvandlades till Elcity. Idag används entrén till kiosk medan bokhandeln disponerar resterande del av lokalen. Emblemet CT, Cityteatern, finns dock fortfarande kvar som vittnar om de tider som varit. 1917 byggdes huset på Stora Norrgatan och i lokalen på bottenvåningen öppnade ett ölskäpp. 1923 såldes det och gjordes om till biograf. Namnet blev Imperial. I köpekontraktet skrevs in att ölskäppets ägarinna skulle få vara anställd på biografen så länge hon levde. Imperial blev välbesökt men fick sin storhetstid först i slutet på 40-talet när folk vallfärdade för att se den amerikanska storfilmen Borta med vinden. Och det var inte bara svenskar som fyllde biosalongen.
när en massa av danskar kom över sundet för att se filmen som dansk filmindustri på grund av landets dåliga ekonomi inte hade råd att köpa in. Till och med drottning Ingrid var på Imperial. Filmen gick varje kväll i 3 månader för fullsatta hus. På denna tiden kostade en vuxen biljett 1,30 medan barnen kunde gå på matiné för 60 öre. SF ägde biografen och när de började bygga filmstaden i Helsingborg ville man koncentrera biobesökarna dit. Imperial var farligt nära en nedläggning. En av de anställda var villig att ta över, men redan då var det omöjligt att driva en biograf utan ekonomiskt stöd. Så nedläggningen av Imperial blev ett faktum 1985. Huset stod tomt under ett antal år och var på väg att bli kontorslokaler, men av de planerna blev intet. 1994 köpte bröderna Åser huset och gjorde om den gamla biografen till diskotek, restaurang och danslokal. Man har behållit namnet och noga med att bevara de gamla detaljerna och är ständigt på jakt efter fler saker som kan förstärka känslan av gammal biograf. På Eriksgatan 4 låg fram till 1937 Dahlströms möbler. Året därpå revs huset och i det nya hus som byggdes upp på tomten invigdes Sagabiografen 1938. Vid denna tiden var filmer från Hollywood populära och många filmstjärnor passerade revy på filmduken. That's gooey ballyhooly Hollywood, where any office boy or young mechanic can be a panic with just a good-looking pan. And any shop girl can be a top girl if she pleases a tired businessman. Hooray for Hollywood! You may be homely in your neighborhood. To be an actor, see Mr. Factor, you make your kisser look good. Go out and try your luck, you may be done. När bion var slut blev det ofta en fika på Oranias gård. Här på Sagabiografen hade Landskrona filmstudio premiär 1970. Man visade 5 filmer under hösten, vilka man fick se för en medlemsavgift på 15 kronor. Det blev svåra år för biograferna. Kostnaderna ökade samtidigt som intäkterna minskade på grund av svikande publik. Nedläggningen var ett faktum 1975. Frälsningsarmén köpte huset och gjorde om den gamla biografen till möteslokal. Det mesta är omändrat, men kvar finns träpanelen på väggarna, de gamla lamporna och det sluttande golvet. 50-talet var en bekymmerslös period och de allra flesta hade råd att gå på bio. Rio-biografen invigdes 1955 av Sickan Karlsson. Och den nya fräscha biografen blev snabbt stadens så kallade finbio. Under hösten visades flera intressanta filmer. Vem minns inte James Dean, den tidens stora filmidol i Öster och Meden? You're right. I am bad. I knew that for a long time. Didn't mean that, Cal. I spoke in anger. No. It's true. Aaron's a good one. I guess there's just a certain amount of good and bad you get from your parents, and I just got the bad. That's not true. Cal, listen to me. You can make of yourself anything you want. It's up to you. A man has a choice. That's where he's different from an animal. You don't listen. You'll never remember. Men allt på Rio var inte lika spännande. Rio blev den biograf som tog över de så kallade husmorsfilmerna efter Sagabiografen. Dessa lockade stor publik med sin information om nyheter inom hushållet, gratisprover och de oförglömliga saltskedarna i nysilver som utdelades. 1968 firade Landskrona biografpersonal 50-årsjubileum med en stor fest på Hantverkshuset. Bland gästerna fanns personal som varit med från början
upplevt filmens starka expansion från stumfilmerna till, citat, dagens olikfärgade nyfikenfilmer. Till följd av 80-talets svikande intresse för bio drabbades Rio av nedläggning 1983. Under ett antal år användes den nedlagda bion till repetitionslokal för musiker och skådespelare och även som diskotek. Tills Kerstin Ström tog över lokalerna 1985 och gjorde om det till en tyg- och presentbutik, något utöver det vanliga. Scenen var kvar och den utnyttjades effektivt vid bland annat modevisningar. Idag är huset ombyggt och det finns inget kvar som vittnar om att här en gång funnits en biograf. Landskronas idag enda kvarvarande biograf har haft ett brokigt liv. Huset byggdes 1905 och användes som saluhall mellan 1907 och 8. Och därefter blev det kaffeshop i lokalen. 1909 startade biografen Svea i lokalerna. Biografen ägdes då av kedjan Aktiebolaget Svea Biografer. 1915 blev Landskrona Biografteater ägare fram till 1940 när den stora biografkedjan Grand tog över. Här visades bland annat många filmer med den då omåttligt populära Edvard Persson. Hans filmer hade för övrigt alltid premiär på annandag jul och långa köer ringlade utanför biografen denna dag. Jag minns en gång, det var en gång, en vanlig månskens gång. Jag med en tös på denna gång, jag gångade en gång. Jag minns än den gången vi gick på denna gången. Det var den enda gången som vi gick på denna gång. Men hur den gången kunde gått, jag tänkte gång på gång. Om inte denna gång tagit slut. Grannkedjan sålde biografen 1971 och till mångas bestörtning användes lokalen till bingo. Därefter blev det på biograf tills en ny ägare tog över och satsade på kvalitetsfilmer. 1985 var nedläggningshotet överhängande för Maxim och Landskrona riskerade att bli utan biograf. Men kulturnämnden i samarbete med TBV garanterade fortsatt verksamhet för Maxim. Från och med 1994 svarar Landskrona Filmstudio för all verksamhet på Maxim medan Marie Ögren är ägare och står för det praktiska arbetet bakom visningarna. Och det, berättar Marie, är nog lite mer komplicerat än vi tror. Ja, som kanske inte många vet hur det fungerar på en bio så, eller filmkopier och så. Många tror att det är liksom bara man får ett videoband och så sätter man det i videon och sen så sköter filmen sig själv. Men när vi för första så är filmerna mycket större än en videofilm är och vi får dem i sådana här lådor som skickas runt mellan de olika biograferna. Och så ligger de i olika ätor som ser så här. Det är cirka 20 minuter film som sen ska spolas upp och sättas på ett stort hjul och vi ska köra filmen utan paus. Och när allt här hjul är fullt så är det cirka 2 timmar och 20 minuter. Alla filmer är försedda med en startsladd och en slutsladd så man ska veta lite grann om vilken akt man har att jobba med. Vi ska ta bort. Och sen så ska den delas. Nu är det en annan biograf som har haft den här filmen tidigare så då har den redan gjort ett skarpt hinder här. Som bara är att plocka loss. Man tejpar alltså ihop dem med en speciell filmtejp som ska hålla då på den höga värmen som det blir när den går genom projektorn i maskinet. Maxim kvällsföreställningar 5 gånger i veckan och
på helgen är det ibland även matinéer. Nu, till skillnad mot förr, har nya filmer premiär även i Landskrona. Så det finns alltså ingen anledning att söka sig utanför stan för att se det allra senaste. Dessutom visar Landskrona Filmstudio 12 stycken kvalitetsfilmer per säsong. 6 för vuxna och 6 för barn. I år fyller filmen 100 år och kan som konstart kallas komplett eftersom den innehåller både musik, konst och litteratur. Och tänk på, film som konstart kan endast avnjutas på bio. Vår enda kvarvarande biograf är Kulturhistoria. Var rädda om den.